Hej allesammans och välkomna till en ny video på min YouTube-kanal. Jag har köpt hem alla Charlotte Tilburys 6 nya dofter. Och den här haulen blev över 10 000 kronor. Och jag ville köpa dem i fullstorlek för att flaskorna är så sjukt fina. Och jag direkt efter jag beställde dem, för jag beställde dem på lanseringsdagen, har börjat sniffa, testa, utvärdera. Med det sagt så har jag bara använt en handfull av dessa dofter hela dagen. Men hittills så har de dofterna jag har bärt hela dagen doftat ungefär lika länge. Så jag har en hållbarhetsnot att dela med mig av hur jag upplever dem på min hud. Charlotte Tilbury är ju huvudsakligen smink men också hudvård. De har haft en doft tidigare som jag också äger, som var väldigt tråkig och platt och förväntade mig ingenting. Det var en väldigt typisk private label parfym. De här är allt annat än en private label. Vi har en dyr prislapp, vad kostar de? Jag beställde, ja det är... Jag hade en liten skylt framme och den, vad heter det, åkte ner här. De här kostar alltså typ, priset i bild, men typ 1600 kronor styck kanske, lite mer kanske. Och de är inte billiga, men det här är en kvalitetsparfym. Och de har också ett tydligt tema. Jag är inte så himla hokulis pokulis, men de är lite, du vet, så här. Åh, så den choose your frequency, the power of scent to unlock emotions. Och jag håller verkligen med om att parfym låser ju verkligen upp både doftminnen och erfarenheter i folk. Men det är typ så spray me for cosmic power, du vet. Och det är väldigt Charlotte Tilbury vill jag säga. Med det sagt så tycker jag att de här parfymerna ser ut som att de har kommit ifrån en häxa i skogen på bästa möjliga sätt. Alltså de här är så snygga. Jag har ingenting annat av mina hundratals parfymer som är i närheten av den här typen av flaska eller så. Jag älskar färgerna, jag älskar allt med den här kollektionen till utseendemässigt. Jag har alla kartongerna, nej ni ser inte dem, jag har dem uppställda här under. Och de är jättefina, det är väldigt så här. Parfymerna kom här i, man tar upp dem här ur. Och den här lilla flärpen öppnas som en bok liksom. Det står en tydlig liksom historia om varje, hur man ska känna och hur man ska vara och så. Så tycker man om det så kommer man att tycka om hela den här viben. Det får ni titta på lite mer. Jag är här för att ranka dem enligt mig, mina tankar. Vilken tycker jag bäst om, vilken tycker jag sämst om. Och helt enkelt prata lite mer om så att ni vet vilken ni skulle vilja välja. Jag har länkat både Charlotte Tilburys hemsida och NK i Sverige här nedanför, som säljer Charlotte Tilbury exklusivt i Sverige. Charlotte Tilburys hemsida har ingen tull, men däremot så kan det ta betydligt längre tid och vara lite osmidigt ibland. De går igenom en tullprocess, de är bara förtullade. Så det brukar ta lite tid, så vill ni ha saker i tid så rekommenderar jag att beställa från NK. Men jag har länkat båda här nedanför och givetvis alla dofter. En del är slutsålda och jag är så glad att jag fick tag i allihopa. Vi har egentligen någonting här för alla skulle jag säga. Ska jag börja i botten eller ska jag börja i toppen? Det var en bra fråga, jag ska börja åt ett håll. Nej men vi hoppar in hörni och jag tror att jag börjar i botten. Jag har tagit fram några såna här små, jag ska se om jag kan klippa isär dem så slipper vi slösa så många. Men jag har tagit fram några såna här bomullsrondeller så att jag slipper att spraya 20 lager av 6 stycken olika, väldigt olika parfymer på mig. Jag har använt alla, jag har sprayat alla på mig själv. Och jag har 2 stycken som är tydliga favoriter. När vi pratar hållbarhet med parfymerna innan jag börjar ranka, 6 timmar inga problem, de blir mycket mycket djupare efter 6 timmar som alla parfymer. Mognaden på dem är högst individuella, vissa blir väldigt poppiga och vissa blir väldigt lugna. Jag kommer prata om det förhoppningsvis när vi kommer till dem. Men jag skulle säga att 6 timmar inga problem, 8 timmar doftar majoriteten av dem som jag har sniffat på längre fortfarande väldigt väldigt djupt och fint och inte ennotigt. Men jag skulle säga att 7-8 timmar är den magiska gränsen. Så en arbetsdag inga problem, men de är ganska poppiga allihopa. Det är mycket doft, men det är inte någonting negativt. Du behöver bara ta lite lite mindre. Och det är bra om man tänker på priset. Nu hoppar vi in och börjar ranka då. Och jag lägger mina små bomullsrondeller här. Vi börjar med den som jag tycker allra sämst om. Och det är, alltså det är lite svårt mellan de här 2 här nere. Och det tar emot vill jag säga. För om ni ser hur den här ser ut så förstår ni ju snabbt att det här är min, till utseendemässigt, min absoluta favorit. Och det här är alltså Magic Energy, som är den gröna doften. Och det är också precis det som den doftar. Alltså det här är en väldigt väldigt, inte blommig doft, det här är en grön doft. Den här doftar skog för mig.
Och det är väldigt, väldigt fräscht tillsammans med, det är väldigt mycket nötter förresten, så jag har fusklappar på telefonen, ni får be om ursäkt, men jag har både skrivit ner lite tankar och lite nötter där. Men ni har också i bild när jag pratar om varje parfym vad nötterna, eller jag säger alltid nötter, jag vet att det inte heter så, men noterna i dofterna, vad de säger att de ska dofta. Och det här är ju då en väldigt aromatisk och woody scent, alltså en träig not i den här. Och den är väldigt skogig. Den här doftar skog, fe. Hej, jag är häxa ute i skogen. Det är någonting jävligt positivt vill jag bara säga. Och den är grön och den blir varmare med tiden. Det här är en av de dofterna som jag har hunnit ha på mig en hel dag, för att jag ville se om den blev tung, om den blir väldigt väldigt maskulin på mig. Inget problem med maskulina dofter. Jag bara föredrar något väldigt, ni vet, vaniljigt, ambrigt, blommigt, härligt liksom. Och den här är väldigt unisexig skulle jag säga, men den växer till mig och blir ganska citrusig i toppen. Och den är också, nej inte i toppen, men hjärtat på noten blir väldigt citrusig på mig. Så den går in, doftar trä, fräscht, inte speciellt tungt, men väldigt så här unisexigt. Och sen lägger den sig och blir ganska varm, vilket jag tycker är härligt för att jag gillar värme i parfymer. Den här är det inget fel på. Hållbarheten var bäst av dem jag har testat på den här. Efter 8 timmar så doftade jag lika gott som jag gjorde timme 3. Alltså när den har mognat klart på huden och verkligen är typ sin true self, så doftade den så sen ytterligare 5 timmar minst. Det var då jag slutade liksom tajma det. Riktigt trevlig doft. Och Fredrik tyckte mycket om den här. Jag är helt övertygad om att hade jag inte haft någon, eller hade han inte haft någon parfym när vi åkte någonstans och jag hade den här med mig, då skulle han ha använt den här. Så fin är den. Så det är min sämsta, av den enkla anledningen att jag är inte en träig, skogig, grön person. En del dofter älskar jag som är väldigt väldigt gröna, skogiga, men då behöver de också ha blommor. Och den här har inga blommor. Alltså i alla fall inte på mig. Jag känner ingenting när jag doftar på lilla bomullspäden och ingenting på mig själv. Inga blommor. Otroligt, otroligt trevligt tror jag tillsammans med en blommig doft. Om jag får säga så själv. Så trots att det tar emot mig att lägga den gröna i botten, så är det det jag gör. Och sen ska vi egentligen, de här två liksom som jag pratar om nu är de två som var absolut svårast att avgöra vilken som är sämst för mig. Men det är den här doften. Och det här är en aquatic doft. Alltså en vattnig doft. Jag vet faktiskt inte vad man säger på svenska. Men det är alltså en aquatic doft. Och det här är en väldigt, väldigt speciell parfym. Jag tycker att den här är så jävla cool. Speciellt hur den växer fram under dagen. Så är den här otroligt, otroligt speciell. Jag vill börja med att säga att den här doften har någonting som väldigt, väldigt få dofter har. Den är aquatic, för er som liksom gillar den noten. Men den är också otroligt mycket värme. Och de två sakerna brukar clasha och bli någonting dåligt. Inte i det här formatet. De har gjort den här, det här är deras bästa parfym i rent och skärt parfymskap, förstår ni? Några av dofterna som jag gillar allra bäst är ingenting unikt. Det här är någonting otroligt unikt. I nötterna för den här så står det att den är aquatic, fräsch, men ganska tidigt på typ så här hur mycket man har av varje så kommer också amber. Och den har också lite woody. Det är ganska tydlig not av lavendel och det kom fram väldigt tydligt på mig efter ett tag. När jag doftar på den så här i min hand så doftar det typ ingen lavendel alls för mig. Men när jag har det på min hud så kommer mycket lavendel fram. Och jag är inte något jätte lavendelfan. Men det här är en väldigt väldigt fräsch, mjuk doft som väldigt många skulle vara väldigt väldigt sexiga i. Det är en väldigt sexig doft utan att vara tung. Det är ingen vanilj, det är ingen ros, det är inga tunga kokos eller något sånt. Det är ingen utav de här gourmand, ni vet, älskarna i botten, utan det här är en fräsch doft, mycket vatten i toppen, mycket fräschhet och sen kommer ambervärmen och värmer upp oss så att vi inte känner oss typ så, åh, rakvatten. Och då menar inte jag nya fräscha, goa rakvatten som finns nu för tiden, utan ni vet så, när jag växte upp och någon gammal gubbe hade precis tagit på sig aftershave, man bara woo, you smell not so good. Och den här finns det ingen sån risk, den är väldigt väldigt trevlig, väldigt väldigt varm, men tyvärr så är den alldeles för aquatic för min smak. Det är så,
Många frågade när jag skrev på min Instagram också om den här, om den var väldigt pudrig. Den är inte pudrig på mig. Det är ingen mysk, det är ingen okej, mysk betyder inte alltid att den är pudrig, men ja, det finns gärna mysk i pudriga parfymer tycker jag. Men det finns ingen, det finns inga utav de noterna som är väldigt vanliga för puderheten heller tycker jag. Och den blir, nej nu håller jag på att lyssna, lukta på mig själv, men jag kommer på att det är inte den jag har på mig. Trevlig doft, supercool doft, otroligt unik i sitt slag. Jag äger nästan ingenting i min parfym, för det här är inte min typ av parfym. Det är därför också den hamnar i botten. Gillar ni det där så kommer ni älska den. Så vi har skog, vi har vattenfräschhet lavendel. Det är en blomma vill jag säga, såklart. Skog, lavendel, vattnigt. Nu börjar vi komma, de fyra andra är up my alley. Och nu ska jag ta fram min lilla... Det här är svårt, jag vet inte vilken som är 3 och 4 av de här, men jag kommer... Åh, det är svårt alltså! Okej, jag tror att jag tar den här som tredje nerifrån. Varför? Det här är Love Frequency, och jag tror att det är den som sålde slut allra allra först. Och varför då har den här hamnat på min... Nummer 3 nerifrån, det är svårt det här hörni. Jo, det är för att det här är en rosdoft. Och jag är ingen hatare av rosdofter, vi har pratat om det här förut. Många av mina parfymer som jag älskar allra allra mest, den kommer ut strong på rosa alltså, är väldigt, har liksom ros i sig. Men jag gillar inte renodlade rosor. Och det måste vara, jag nämner det ofta när vi pratar om parfym, det måste vara en fräsch och rolig eller söt och sexy ros. Det får inte vara, förlåt att det låter, sorry, det får inte vara en gammal tantros. Alltså det är olagligt. Och den här tyvärr slår lite mer mot tantros än mot fräsch, sexy, wow, söt. Och det är ju för komponenterna, den går ut som en ren och skär rosolja på mig. Jag känner inga andra, det här är den andra som jag har hunnit ha på mig lite längre stund. Jag har haft alla på mig men inte så länge. Den här är på mig en ren och skär ros, fan. Den här skulle ha varit en mer alltså. Jag gillar typ den aquatic mer alltså. Nu när jag får rospuffen på mig så känner jag typ det. Men här i bottenskrapet så är det väl ja, de får slåss lite om sina. Ni får förhoppningsvis, har ni lärt er någonting av den här. Men det här är en ros. Det blir ros. Tyvärr så slår den inte speciellt varmt på mig. Den har saker som typ alltså amber, och den har warm spicy och så i sig. Alltså det ska vara varma nötter vad ska man säga, som ska försöka mjuka upp rosen. Jag tycker inte att den gör det. Det blir ros och lite mer ros och så lite andra typer blommigt. Svårt att säga exakt vad som poppar fram för mig. Vill ni se exakt vilka ingredienser det är och inte höra hur jag beskriver dem, då är det bara att läsa om dem nedanför. Jag har ju länkat alla, det är bara att läsa. Men här försöker jag förklara för er mer hur doften upplevs på mig och på huden. Och det här blir liksom gammal tantros. Och efter en stund, 2-3 timmar, då blir den lite mer, händer lite mer, den har mognat till någonting som är lite mer universellt. Men det här är en ren och skär rosdoft, och gillar du inte ros så kommer du inte att tycka om den här. Det är en fin, trevlig doft, men jag önskar nu att jag hade gjort så här. Men som sagt, de är relativt nya för mig, så den här rankningen kanske vi inte kan stå för livet ut. Jag måste ju testa dem mycket, mycket mer, men det är för att jag ska få en bild. Ärligt talat så tror jag att det är sämst, för att jag skulle aldrig bära en ren och skär skogsdoft, ros, vatten. Vi har nästa. Nästa kompis är egentligen, alltså egentligen så vill jag ha den här högre, men den har hamnat på nummer 3, och det här kanske kan ändras som klart. Det här är alltså Cosmic Power, som är den lila, och det här är en vaniljdoft. Det här är en solklar vaniljdoft. Jag vill börja med att säga att det finns doftnötter i den här. Jag vet att några skrev till mig, jag är allergisk mot kanel för er som inte vet det, och jag svär att ni var 100 pers, så jag älskar er för att ni tar hand om det så väl, som skrev till mig: spruta inte på dig den, det är kanel i! Men jag har aldrig fått en renodlad, alltså en andningsproblems allergisk chock av en parfym. Det var ju en i vintra som jag var lite rädd för, men det var inte den. Så jag vill börja med att tacka er för ert fantastiskt fina oro för min välmående. Det här är en vaniljdoft som har, som ni hör, kanel, vi har svartpeppar. Det är liksom en ganska kryddig, det här är för mig 100% en kvällsdoft. Vaniljen kommer fram jättemycket efter några timmar. Jag hade den här på mig i morse faktiskt, och när jag spelade in den här så är det kväll.
Och jag hade kanske hunnit ta på den 4 timmar eller så. Den är supermysig, jättekryddig, stickig, det händer mycket i den. Det händer mycket med tiden. Och med tiden så blir den också sötare, varmare, mysigare på alla sätt och vis. Men jag skulle säga att bergamotten, svarta pepparn, jag ska se vad jag skrev mer som jag tyckte hade stuckit ut. Det är också mysk i den för övrigt, och jag tycker inte att det här är en speciellt myskig doft. Det är inte en icke-myskig, förstår ni vad jag menar, men det är inte en jättemyskig doft. Så det är lite vad man liksom tycker och tänker, men kryddig. Det känns lite, det är inte en oddoft, men det märks definitivt att det är åt det hållet man har velat gå. Lite så här, om ni tänker lite mer klassiska arabiska parfymer, du vet, som är kryddiga, det händer mycket, det är sexigt ikväll, 100% det. Och sen har man smugit in det söta i botten med vaniljen. Men den har hamnat på 3:e plats för att hade jag älskat den här så hade det behövt vara mer vanilj och kanske någonting annat lite sötare för att verkligen ge mig en 10-poängare. Kommer använda den här massor, alltså nu pratar vi massor. Den är 100% ljuvlig, men jag måste ändå säga att jag kommer tycka om de andra lite bättre, tror jag. Jag hade en bra bild där jag försökte förklara, alltså jag hade gjort den i min telefon, men jag vet inte vad jag gjort av den i telefonen, där jag försökte förklara för er vad som är viktigast för mig, sötheten eller långvarigheten, alltså vad det är i en parfym. Men jag får ta fram med den i en annan parfymvideo, tror jag. Men som sagt, jättemycket amber, jättemycket kryddor, jättehärlig, blir sötare med tiden, och det kommer den att bli på alla. Vaniljen är väldigt väldigt tydlig i botten. Den är också ganska pudrig, vill jag säga, jag tror inte jag nämnde pudrigheten. Den har den här, ni vet, så att det känns lite, om du tänker att det skulle vara en smak, så är det som att den sticker till lite på tungan. Och det är definitivt puderheten som gör att man blir där torr i munnen. Och här kommer vi upp till mina 2 favoriter. Jag tror ingen är chockad över att det är de här 2. Näst högst upp är More Sex. Och det här är den röda, sexiga, ni förstår ju. Det här ska ju onekligen vara en kvällsdoft. Här har vi saker som bär, så det här ska vara en fruktig variant. Det är också saker som, vad står det nu då? Svart peppar, läder, mysk, amber, sandalwood. Och den här är så sexy. Det här är för mig definitionen utav sexig. Alltså, wow. Jag vet att det är många som har beskrivit den så också, typ jag har sett på TikTok, jag har sett på massa recensioner, för jag har varit så taggad. Men den här är så sexy. Det är som att en läderpiska har liksom piskat en fruktskål. Och det är, alltså jag kan inte, okej, Margareta, du kan inte recensera parfym med piskreferenser, I'm sorry guys. Men alltså det här är verkligen, det är så mycket läder i den här, så mycket läder. Det är, om du inte gillar lädernoten, du vet, så här verkligen, du tar en nyfräsch sadel, sko, plånbok som är, ni vet, den är aldrig rörd, är rent och skärt läder. Det är så den här doftar, och sen blir den lite fruktig, lite myskig, svarta pepparn kommer ibland och bara kapow, I'm excited about it. Och den här är bara, åh, den är så sexy. Den har ingen vanilj i sig, vad jag vet i alla fall. Nu ska vi se om jag har skrivit någonting mer. Men den har den här värmen för övrigt som man brukar få utav vaniljdofter. Jag har den här lilla, ni vet, de här små som ni kommer se här i bild från Fragrantica. Fragrantica. Men i alla fall, och den ska vara smoky, fresh, woody, spicy, animalic. Och det tycker jag är att något är animalistiskt i läder. Epoken liksom, jag vet faktiskt inte annars vad de syftar på. Men det här är verkligen en så sexy doft. Jag kan inte förklara vad det är som gör att den här är så sexy. Men jag tycker definitivt, det här är en av de dofterna som jag liksom, det känns som att jag äger 1000 parfymer i det här spektrat, samtidigt som det känns som att jag inte äger en enda. För det här är ingen, det är inte odrökigheten, det är inte, det är lite sandalwood, men det är inte träigheten, utan det är lädern som är sexig. Och den värms upp och blir lite bärig, lite sötare, lite fräschare. Jag älskar denna. Och jag har redan en kombination med den här, med min nästa favorit. Såklart, otippat att den nästa är min favorit. Ingen är chockad. Men hur som helst, den tillsammans med vinnaren är, alltså det är en så ljuvlig kombination. Notera, jag bara haft den på mig typ, jag vet inte, 1,5 timme igår innan jag gick och duscha. Men helt ljuvlig i alla fall. Så vill du ha något supersexigt, inte för, i brist på bättre, jag hatar det ordet, men jag ber om ursäkt, tjejigt, förstår ni? Inte det här, ni vet, wow, som jag älskar, du vet, blommigt, sött, blablabla. Utan den här är bara fräsch, men den har sötman, så att den blir inte för unisexig eller manlig. I don't fucking know, alltså jag har fan kompisar som skulle eat this shit up for breakfast. Sjukt trevlig sexig doft. Jag förstår verkligen varför den heter More Sex. Nobody is shocked. Och jag tror inte heller
Att någon är chockad att min favorit är den här. Det här är Euphoria. Och det här är vanilj, vita blommor, fräscht, sött, ljuvligt. Det är ingen som är chockad. Det är den här jag har bärt hela dagen. Jag ska lägga lite till på mig. Jag har bärt den hela dagen. Det här är, om du är en Giorgio Armani girly, alltså du vet, vi pratar Sea, vi pratar My Way, vi pratar rätt så här. Då är den här din girly. Det här är kanske en av de trevliga. Det här är ingenting unikt vill jag säga, men det här är också en av de typer av parfymer som går allra bäst på marknaden alltid. För det här är all the shizzle. Vi har ju såklart jättemycket vita blommor i toppen. Vi har också jättemycket vanilj, vi har mysk, vi har lite andra typer av blommor också. Men jag tycker definitivt att det är vita blommorna som sticker iväg. Och sen har den tubros i sig, och den sticker iväg. Tubros är inte samma sak som ros vill jag säga. Det kommer, med tubros så kommer du aldrig få, ni vet, barabing barabong, jag är en tant. I'm sorry all the tants out there, I love you. Men det här är, åh, det är den mest ljuvliga vita blommor parfymen. Det här kommer vara sommarns jävla parfym, alltså jag känner det på mig. Alltså jag har älskat massor av dofter på senaste. Dofter är det bästa jag vet, I love it. Men det här är en så ljuvlig, relativt enkel doft vill jag säga. Det finns säkerligen något som är väldigt likt det här. Vi har som sagt de vita blommorna, vaniljen, mysken, amber, du vet det här varma, härliga, fina, vackra, allt det där. Men det är bara någonting speciellt med den här. Jag hade skrivit här också, ska se här om jag kan hitta, jag hade skrivit första gången jag tog på mig den. Jo, just det, jag vill säga det. Alla, jag hade skrivit ett frågetecken för att alla på hela internet säger att den här är kokosig. Jag känner inte, på mig är det noll kokos. Ingen kokos, ingen solskydds eller solkrämsdoft. Inget, vet så här, åh, sommars kokos blir. Den är där, möjligtvis, på någon annan. Kanske, antagligen, I don't fucking know. Men på mig, absolut inte. Den har också lite så här cashmere wood. Det är lite så här, det är lite mildare variant än sandalwood liksom. Och jag vill också säga det att den vita blomman är den här som sticker ut allra mest. Om inte jag missminner mig så är det langlang som är den mest koncentrerade vita blomman här i. Så är du en Chanel girly så kommer du också gilla den här. Den är inte så söt och sliskig som jag vanligtvis gillar, utan den är mer, om ni gillar, ni vet, vanilla vibes från Juliette Hazagan. Ni vet, en av mina absoluta favoritdofter. Ni gillar den typen av vanilj som inte är för typ så här, inte Sol de Janeiro, du vet, som är ganska tung, söt så. Om du gillar mer den här lite fräscha, lite så, så är den här faktiskt ganska fräsch. Jag tycker ingen av dofterna är speciellt supertunga, alltså på det sättet så. Och det är absolut min favorit. Den här kommer jag använda så mycket. Och jag kan säga att de här två ihop, så jävla ljuvliga. Och jag har verkligen förälskat med de här. Alltså ni var så många som var såhär, åh, folk har recenserat dem dåligt. Jag bara, vad säger du? Jag har spenderat 10 000 på detta, på denna video. Du kan inte säga att de är dåliga. Men jag tycker inte det, jag tycker hållbarheten är fin, förpackningen är oslagbar. Och jag gillar, alltså här finns det något för alla, vi sammanfattar då, vi har trä, nej förlåt, jo vi har skog, förlåt. Vi har skog, vi har ros, vatten, sexig nattklubb har vi här, läderpiskan har vi här på bästa möjliga sätt. Och vi har de vita blommorna indränkt i vanilj. Och det finns verkligen någonting här för alla tycker jag. Superfin lansering, jag har egentligen inga saker att säga negativt om helhetsintrycket. Väldigt väljobbat, välbalanserade dofter som jag tycker sitter fint på huden. Men är fantastiskt fina, och jag, som sagt, jag tror att det är jättemånga som kommer tycka om hela den här, du vet, choose your frequency grej liksom. Det är bara inte min absoluta grej. Men ljuvliga dofter verkligen, som jag tror att jättemånga av er kommer att tycka om. Har ni några som helst frågor utav dofterna, skriv dem här nedanför. Jag har länkat alla dofterna nedanför i videon. Om ni vill köpa, om ni vill läsa mer, om ni vill titta. Och sen som sagt både på NK och Charlotte Tilbury's egna hemsida. Och om ni mot förmoda handlar någonting någonsin som jag har rekommenderat att dra om, ni tycker så här, åh, den här ska jag köpa för Margareta, hjälp mig. Glöm inte bort att ni jättegärna får gå via mina reklamlänkar nere i min beskrivning. Det finns reklamlänkar till allt jag någonsin pratar om nere i min beskrivning alltid, och de reklamlänkarna gör att jag kan fortsätta köpa så här dyra grejer och recensera till er till exempel, och så liksom, så att jag kan plocka ut en lön. Ja, men du vet, det är liksom en stor del av mitt
levebröd. Och ju mer och bättre de går, desto mindre betalda reklamsamarbeten behöver jag göra. Vilket jag tror att alla liksom tycker är nice liksom i det långa loppet. Men jag hoppas verkligen att ni har gillat den här videon. Glöm inte bort att prenumerera för all del om du inte redan gör det. Och har du som sagt några som helst frågor om Charlotte Tilbury's foundation, tänkte jag säga, nej, parfymer, så skriver du dem i kommentarsfältet. Tack så mycket!